Han får platta, han har mycket igen, tar fri det. Och 126, där skick in på den här är det från Enköping. Och sen blir det lite trångt av saligheter mot Gröner. Men det reder ut sådär, får vi se vad som händer efter backen sen när det ebbar ut då. Här är redan i ledningen, sen är det stenhård fight in i Björklungen där borta. Tobias Bolin var med och fightas där i alla fall på tredjeplatsen, Kobe Racing åker. Vem är det som ligger på andra platsen här? Ska vi se när han kommer ner med sin svarta Volvo. Är det Emil Appelqvist? Jonathan här nere i Enköping då. Han är också på väg att lycka här i sammanledningen. Emil Appelqvist är den satsa. På tredje då kommer en som skjuter lite lång. Han dunkar in i räcket. Lite fight. Här får vi lite fight i alla fall det här ringen. Tobias Bolin har tredjeplatsen och startar med 223 gånger att bryta där för han var inne i räcket. Han får satsa. Och sen har vi två som fastnar i sandbollen i åkerikörelsen. Ja, där sitter de, där de sitter. Tre bilar kvar hittills bara då. Ja, då får vi se där framme i ledningen fortfarande här nu redan före Emil Appelqvist. Och på tredje Tobias Bolin. Jonathan Härnered ifrån. Åh, så går han också in och tänkte parkera. Men det fanns en lucka där emellan. Jag ställer mig där då, tänkte han. Nej, kanske inte var så han hade tänkt sig Jonathan Härnered. Och till ledningen, Emil Appelqvist istället då. Bolin på andra platsen, Härnered på tredje. Emil Appelqvist då i överlägsen ledning inte före Tobias Bolin. Härnered på tredje. Härnered knapar upp där, tar väl han de andra platserna, visst. Han lottar sig för mycket där Bolin och du är Härnered uppe på andra. Borta i Björklungen går han upp på andra platsen Härnered. Emil Appelqvist då, som är mot sin första helgsenie för dagen. Jag vill inte se någon åkida i det där. På andra platsen då, så ser om det blir Jonathan Härnered. Har ju lugnare mot kurvan här, nu har vi sin svarta Volvo här, jag är med så. Och Bolin blir trea, Tobias från Käppling. Då får vi ta ut lastmaskinen och plocka mot lite bilar.